Ja, det var Katarina Taikon vi hörde i ett klipp från filmen Taikon som kom i vintras. Och i veckan så kommer en ny utgåva av hennes debutbok från 1963. Zigenerska heter den. Och mest känd är Katarina Taikon idag kanske för sina barnböcker om Katitzi. Men i den här boken som är en självbiografi och ett debattinlägg i ett så kliver människorättsaktivisten Taikon fram. De senaste åren har vi sett en Taikon revival. Dels tänker jag på Lavin Mortadis biografi Den dag jag blir fri. Dokumentärfilmen Taikon som jag precis nämnde. Och vi har också sett återutgivningar av Katitzi-böckerna. Men här, i den här boken, så talar hon i egen rätt om hur romer i Sverige nekas inträde på hotell och restauranger. Om hur romska barn inte vaccineras trots att det mer eller mindre är obligatoriskt för andra svenska medborgare. Och att de också nekas att förköpa sprit på Systembolaget bland annat. Det sas och sägs fortfarande om romer att de inte vill vara en del av det svenska samhället. Men i sin bok beskriver Taikon hur romer som själv vill att ta del av till exempel utbildning eller fasta bostäder förhindrats eller nekats just det. Med i P1 Kultur för att prata om Katarina Taikons bok Zigenerska är Rakel Chukri, kulturchef på HD Sydsvenskan, och även Emir Selimi, ordförande för Unga Romers Riksförbund och mottagare av Raoul Wallenbergs priset 2014. Välkomna! Tack så mycket! Tack så mycket! Ni har båda två läst boken som alltså skrevs för mer än 50 år sedan. Vad är det för samhälle Katarina Taikon skildrar här? Vad säger du, Rakel? Jag skulle säga att alltså, även om man själv... Jag har läst rätt mycket om det här och så är det ändå skakande att läsa om hur det på alla plan finns ett arbete emot romerna. Om det inte är så att de exotiseras av Ivalo Johansson så förbjuds de att komma in i samhället. Och det finns väldigt många skakande personliga berättelser från Katarina Taikons eget liv. Hur hon ständigt måste kämpa för de mest basala saker. Och jag menar, hon och alla andra romer var ju svenska medborgare. Så att det var ett grovt rasistiskt samhälle där man vägrade ta i romer med tång. Mm. Vad säger du, Emir? Vad är det för Sverige 1963 Katarina Taikon skildrar? Alltså det som är så sorgligt att se det när man sitter och läser och jämför med nutiden, så ser man att det finns ju väldigt många likheter. Och den här accepterade rasismen mot romer som och då finns och existerar idag. Så jag blir väldigt kluven och väldigt liksom medlidande i hennes berättelse om att situationen som hände då fortsätter idag. Mm. Och det är hemskt att bevittna och vara en del av det. Mm. Jag skulle också vilja säga att det finns en falsk föreställning i Sverige idag att vi vet mycket om förtrycket av romer. Det är någonting som politiker då och då brukar ta upp. Och samtidigt är det är en historia som få känner till. Och till och med den här vitboken om romer kom ut så konstaterar man att det är en stor del av historien om förtrycket av romer som man inte har forskat kring, som inte är en del av den allmänna medvetenheten. Och det som är så bra med Katarinas bok Zigenerska är att det är så många levande exempel på hur förtrycket såg ut. Ett exempel, 1953. Hon går till en restaurang vid Göteborgs central. Där finns det en skylt där det står Zigenare äga i tillträde. Hon sätter sig, beställer mat och när maten kommer in så säger hon så här: jag kan inte äta den här för att jag får egentligen inte vara här. Stiger hon ut därifrån och dagen efter så är skylten borta. Och det är ett rätt positivt exempel. Oftast gick det inte så lätt att förändra saker. Men det finns liksom exempel på exempel och jag skulle säga att obligatorisk läsning för gymnasieungdomar borde den här boken vara. Kan vi, jag vill kommentera titeln lite grann. Zigenerska heter den. Jag känner mig, det ska jag erkänna, kluven varje gång jag tar det ordet i min mun. Vad vill du berätta lite om det ordet, Emir? Vad tänker du? Alltså, man måste tänka sig att hon levde i en tid när man inte alls var medveten om ord. Det var till och med den tiden man kunde säga också neger. Och idag har vi skapat en medvetenhet. Det är kränkande. Man säger inte så.
Det är samma sak med Z-ordet. Ursprungligen som kommer den från Grekland så betyder främling från ordet xenos. Så att det här då har utvecklats från xenos, tsigenos, tsigoiner senare och skapat den här utanförskapet i det här ordet. Så att hon skrev ju det här bara för att det är majoritetssamhälle som kallar oss så. Men hon skriver ju gång på gång om ordet rom. För det är det vi blir uppfostrade. Det är det hon har hört det från sina nära och kära, att vi är romer. Mm. Så att 1971 så tog ju man tog ett beslut i den första världskongressen i London att romer, folkgruppen romer, ska erkännas som rom. Punkt. Så egentligen så ska vara väldigt tydlig, så får man inte kalla romer för någonting annat än rom efter 71. Så det är därför det är väldigt viktigt att skapa en medvetenhet. För att idag så kan det vara så att man använder det som ett skällsord. Din jävla Z-ordet. Och då vet man att man är en tjuv, man är ett utanförskap. Det är väldigt negativt. Mm. Så det är därför vill jag också skapa en medvetenhet. Att bara för att boken heter så är det inte accepterat att kalla. Men samtidigt är det så viktigt, och jag förstår majoritetssamhällets liksom det här splittrande tänkandet. Men vi heter romer, och rom betyder ju människa. Så att vi är ju egentligen alla romer. Mm. Hon för ju själv en diskussion om Z-ordet i boken som jag tycker inte. Jag tror att hon använder titeln dubbelt där. Vad tänker du, Rakel? Jag tänker att det förlaget också faktiskt har gjort i den här nyutgivningen utav hennes bok, det är att man också har ändrat på vissa ställen där hon själv hade skrivit zigenerska, så skriver man istället romer. Man har haft ett samtal med hennes barn och sagt att det här är Katarinas anda, och hade hon levt idag så hade hon säkert hellre velat att man använde ordet rom. Mm. Men på många platser i boken där det är citat ur artiklar eller rapporter och annat, så är ordet zigenare kvar. Så att det gör ju att de två orden varvas ju i boken. Mm. Och jag kan förstå att det är logiskt att man gör så, samtidigt som det också är ett lite splittrat intryck, för att man slängs lite mellan de två orden i boken. Mm. Vid minst två tillfällen i boken så jämför hon romers situation i Sverige med afroamerikaners situation i USA på 50-talet. Men när jag analyserar hur hon skriver så tänker jag att hon använder en helt annan retorik än vad till exempel Martin Luther King eller Malcolm X gjorde. Hur formulerar hon sin kritik? Hur gör hon det? Vad säger du, Rakel? Jag skulle säga att hon växlar mellan att vara väldigt, väldigt arg och ledsen och till att vara förstående. Och trots att hon i sin bok har radat upp det ena exemplet efter det andra, till exempel att romer inte ens fick komma in i Sverige efter andra världskriget, alltså inte ens romer som hade suttit i koncentrationsläger fick komma in i Sverige för att man här betraktade romer som parasiter. Det står det till och med i uppslagsboken. Och trots detta så på sista sidan i boken så skriver hon att nej, men jag tror inte att Sverige är ett så rasistiskt land, utan jag tror att de här omständigheterna är olyckliga. Så att det är nästan som att inte så att hon ber om ursäkt för sin kritik, men hon vill inte skälla för mycket på Sverige. Mm. Och hon har ju till och med, och det står ju i Lava Motadis bok, att till och med när hennes egna barn kom hem från skolan, blev retare och blev slagna och kallade zigenare, så kunde hon till och med urskulda det lite och säga att men de här barnen vet inte bättre. Och så. Så att jag tror att hon hade en jättesvår situation. Mm. Vad tänker du om det, Emir? Jo, alltså jag förstår den psykologin bakom just hennes reaktion. För det första så kan jag skulle gärna förtydliga att Katarina Taikon hade en stor hjärta och hade stor förståelse. Jag tror därför hon reagerar många av sådana situationer. Men samtidigt så tänker man på liksom på romernas situation och den här psykologin. Så är det majoriteten som tänker att om jag som rom kräver för hårt efter mina rättigheter, då är man så rädd att förlora så mycket. Och det är det som jag kan känna idag med mitt, alltså när man tänker inom organisationen och mitt folk överhuvudtaget. Man är så rädd att kräva sina rättigheter för hårt. För då tror man att majoritetssamhället kommer vara så pass arga eller reagera så pass starkt så att man förlorar allt. Mm. Och det här ser man ju väldigt tydligt i hennes texter, det att hon bygger upp den här orättvisan och sen liksom, men
i slutändan, men vi kan lösa det tillsammans om vi bara öppnar upp våra hjärtan och liksom skapar förståelse. Mm. Det är ett privilegium att få vara arg, tänker jag. Är det det du menar? Man kan inte vara så arg, för att då är det ingen som lyssnar på en, för att man är så mycket i underläge. Exakt, alltså jag kan nu liksom vara jättehård med min retorik och väldigt stark och skarp, men då finns det också en rädsla i mig att ingen politiker kommer bjuda in mig. Mm. Och det är också... Ingen kommer lyssna på mig, och det är också en sån här rädsla som jag kan faktiskt dela med mig när det gäller just Katrina Taikon. Och man kan ju också se det i den, jag menar, vi som arbetar antirasistiskt i Sverige idag, att det är många som, vi kan få kritik för att, men varför är du inte tacksam för att du får bo i Sverige? Och du får inte skälla för mycket på Sverige, för att det här är ändå, det är inte ett apartheid-system. Och det finns ju också den här stereotypen utav så här, de bråkiga svartskallarna som man lätt placeras i om man blir för arg. Mm. Och det där är någonting som vi är många idag som fortfarande kämpar med det. Mm. Nej, men, om jag bara tar ett exempel. Jag reagerade väldigt starkt. När jag föreläste så reagerade jag väldigt starkt, och jag såg en stor skillnad när man liksom hade så här, welcome refugees. Och jag tänkte, okej, men what about Roma people? Och så när jag skrev det och på social medier, när jag liksom skapade, jag tyckte jag skapade förståelse. Då skrev människor på kommentaren att här ser vi hur Emir Selimi jämför människornas lidande och vill att romerna skulle vinna. Mm. Och där så ser man en tydlig grej, när vi sätter liksom, när romerna kräver sina rättigheter, det enda vi får är skyldigheter. Mm, just det. Det skriver också Katrina Taikon i boken, just den här romer förväntas ha massa skyldigheter men saknar rättigheter. Jag skulle vilja prata om en sak, och det är att nu, jag nämnde i början att Katrina Taikon har fått upprättelse som en av de stora människorättsaktivisterna i svensk historia. Och samtidigt så tänker jag att det verkar vara ett rätt skört arv när man tänker på att det mesta om Katrina Taikon som har kommit de senaste åren är kopplat till en och samma person, Lawen Mottadi, som skrev boken om Den dag jag blev fri, biografin, som gjorde dokumentären, som nu jobbar på förlaget Natur och kultur som återutger den här boken. Jag tänker att det känns väldigt sorgligt att att det här stora arvet liksom ska hänga på en persons axlar. Eller hur tänker ni om det? Ja, alltså Lawen Mottadi har gjort ett otroligt arbete, och jag är egentligen emot kungahuset, men hon borde faktiskt få ta emot en medalj av självaste kungen, tycker jag, för allting som hon har gjort. Och det visar också på att vi saknar en antirasistisk kanon i Sverige. Det finns väldigt många hjältar som har kämpat jättemycket, men som vi inte känner till. Och det fantastiska arbete som hon har gjort, jag ser det som en stafettpinne som måste lämnas vidare. För att det är så mycket som kommer fram i de här böckerna som det inte har forskats kring tillräckligt mycket. Till exempel så här, den så kallade zigenarinventeringen som gjordes 1943 i Sverige. Under brinnande världskrig så skulle Socialstyrelsen registrera varenda rom som bodde i Sverige och anteckna om de var så kallad blandras eller inte. Och det finns ingen forskning kring. Mm. Så att det Lawen Mottadi har gjort, och med den här återutgivningen av Taikon debutbok, det måste vara liksom en början på någonting större. Mm. Det får inte stanna här. Mm. Om vi då pratar framtid, vad är fortsättningen? Vad behöver hända nu kort? Vad säger du, Emir Selimi? När man tänker på den romska kampen så är det väldigt viktigt att vi fortsätter det vi gör som vi gör just nu med unga romer. Att vi organiserar romska ungdomar och skapa medvetenhet till majoritetssamhälle gällande just den romska kunskapen. Jag vill verkligen tacka Lawen Mottadi som har tagit den här fantastiska historien och delat med sig. För att tyvärr skulle inte Lawen vara så engagerad. Inte ens jag skulle veta om Katrina Taikons kamp. Mm. Och då känner jag som rom att jag har återigen bestulits om min egen historia. Och det är det som vi måste göra, att vi måste sprida vidare den rätta kunskapen. Mm. Och faktan är ju helt enkelt att romer kommer aldrig skapa oro. Vi har aldrig krigat. Vi är världen, flamenco, riverdance, ryska dansen och hela balkanmusiken.
Och vad får vi tillbaks? Hat, diskriminering och utanförskap. Tack så hemskt mycket för det, Emir Selimi. Du knyter an till någonting som Katarina Taikon skriver i den här boken, som jag tyckte var ett väldigt fint citat. Hon skriver: man är så mån om att lära oss allt om det svenska samhället, vilket i för sig är lovvärt och viktigt, skriver hon i sann Taikon-anda. Så skriver hon att man glömmer bort att ge oss kunskaper om oss själva. Och hon menar att det är just detta, att vi måste veta mer om oss själva. Och hon vill ha ett slags kulturhistoriskt museum av något slag. Och jag tänker att den här boken blir det dokumentet i sig. Tack så hemskt mycket för att ni gästade P1 Kultur idag. Rakel Shukri, kulturchef på Sydsvenskan HD, och Emir Selimi, ordförande för föreningen Unga Romer. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.